kan du hänga på vattenskidorna. Oj, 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 oj. Fan, ska jag varit förbi här? Panik i butiken. Ja, runt båten. Inte så dum han är. Vänta, ser du han? Han kommer nu. Fick en meter och drog en meter direkt. Där, nu ska vi se om det är någon meter. Oj. Drog av skapligt svall nu. Ja, det är fint. Ska du ihåg den? Oj. Drägen vinner, va? Ja, ska jag säga det. Jävla dålig i armen. Ja då, nu så. Vad trött är tur. Härligt. Åh, den var ganska fin. Fy fan. Det är han. 1,5 i alla fall. Flugan släppte nu. Ja. Ja, precis. Vad var vägen där då, Ove? Tror du? 1,4. 1,4 tror jag vägen. Torrflug. I hemliga sjön. Ja. Jävla fin bit. Ja. 1,5, 1,6 någonting. Vägen. Någonting ditåt.